man vill ha, vad man vill ha. Och man vill ha det nu. Och man ser en möjlighet att få sig kvittade hur. För vi är vinnare i djur när det gäller att ta och stå. Någon i min väg, ja då smäller det bra. Ingenting är heligt för nu roffar vi åt. Kan man tjäna på ett tåg, ja då hoppar vi på. Jag menar varför kompromissar, varför vi kan tugg. För någon annan gjorde det, ska jag vara lika dum. Jag vill ha det bra som de rika har. Och de är hänsynslösa, jag linkar dem. Men vad de inte vet är att jag inte har något att förlora. Så betänkligheterna för mig kan aldrig vara stora. Alla vill till himmelen, men få vill ju dö. Man vill kamma inbildningen, men så inga för. Man vill ha sin bit av kakan, men man vill äta den med. Folk vill ta tillbaka, men väga och ge. Så de tvingar och simmar runt i ett hav av lögn. Sanningen är numera att minnen blott. Varje sak vi lägger till så försvinner något. Och ja, detta mina damer och herrar är vad vi är. Men jag hör gubbarna på tv säga de vill ha fred. Alla vill till himmelen, men få vill ju dö. Kamma inbildningen, men så inga för. Man vill ha sin bit av kakan och man vill äta den med. Folk vill ta tillbaka, men väga och ge. Och jag ska spotta pistlar som det var min sista dag och jag visste om det. Jag kanske hittar svaren i sista ronden. Har missat så många val att det visslar om det. Listan är lång den som vägen dit och dealing. Kostar vad du vill, det säkerligen ett dyrt pris. Har tänkt på det med mesta del tydligt. Fel ju dyrt, det testar en psykiskt. Man får betala för allt som betyder något. Så är lagen inget alls vi kan fly från. Jag ser det jag ser och jag ser inget annat. Och det jag ser när jag tittar jag mig rätt förbannad. Vi är på väg någonstans och jag vet inte var. Hoppas vi kan komma på det medan planeten är kvar. Skrila grejer, saker, är det något jag har. Men ändå så är jakten på dem, låt det plåga oss bra. Jag menar riskerna är många men de måste vi ta. För lidandet blir ännu större utan något kapital. Konsekvenserna spelar mig ingen roll. Den enda hjälp som jag kan få kommer ju inifrån. Och man kan fråga vem man vill, även de vänliga. Men ingen ära går att assistera femlingar. Så det hela resulterar i en nedåtspiral. Så vi kör det man och man och.